Hallå! Nu har det gått ytterligare en vecka och Haverikommissionen har nu släppt alla dykfilmer från sommarens dykningar. Och de finns att titta på den estniska Haverikommissionens hemsida. Jag kommer att lägga en länk här nere så kan du gå in och kolla på dem om du inte redan har gjort det. Och där finns det även en sammanfattning av alla dykfilmerna med lite hålltider och där det står beskrivet helt enkelt vad det är man ser. Jag har tittat på ganska många av de här dykfilmerna. Jag har inte tittat på det här med hålet så mycket, eller hålen så mycket nu. Jag tycker det är ganska svårt att visualisera exakt var de här hålen ligger i förhållande till varandra och så vidare. Så jag har koncentrerat mig och tittat på andra delar av fartyget. Bland annat så har jag tittat lite extra mycket på förpiken. Alltså den här delen kan man säga, nu syns ju inte den på den här modellen. Men det ligger den här är ju bulbstävarna fram och här är förpiken. Och jag tänkte att jag ville se hur den ser ut idag med tanke på att det har varit väldigt mycket prat om eventuella detonationer precis vid förpiksdäck. Alltså där bogvisiret möter resten av skrovet. Det var intressant att se de bilderna på förpiken. Som jag kan se så är det inga större skador där. Det är lite korroderat. Det är lite svårt att se. Så jag tänkte att jag skulle jämföra de bilderna från dykningar 1994 också. Och det som var intressant tycker jag att det sitter kvar. Alltså på förpiken så sitter det som det kallas för styrpyramid, det har jag förstått. En liten upphöjd påsvetsad grej som bogvisiret går ner på sen så att det hamnar rätt. Den sitter kvar och ser relativt oskadad ut. Jag tittade på bilder från 1994 också där den är med och den ser oskadad ut där också. Min tanke är ju så här att om det nu skulle ha skett en detonation på förpiken som har tryckt den här stävskenan bakåt så pass mycket som det ser ut som att den har vikt. Så tänker jag att den här styrkonan också skulle ha blivit skadad på något sätt. Kanske till och med tryckts iväg. Men den är kvar så jag tycker att det pekar väl på att en detonation som har varit jättekraftig kanske inte har förekommit då. För då borde den här konan ha tryckts bort. Men vi får ju se vad som kommer komma fram vidare undersökningar. Förutom att titta på bilderna på förpiken så har jag även tittat på bilderna som visar rampen. Det är intressant nu att se den i bättre upplösning. Nu när den står också på ett helt annorlunda sätt än vad de har gjort tidigare. Man ser ju betydligt bättre och på den estniska haverikommissionens hemsida har man gjort en mosaik av rampen så man kan se hur den ser ut på undersidan. Och då syns ju de här skadorna väldigt tydligt. Och på filmerna ser man även hur låsen eller låsfickorna på rampen är skadade och så vidare. Men jag tänkte också det som man inte ser som tycker jag är ändå intressant är att det sitter ju ingenting på rampen som inte ska vara där. Jag tror att det var 2006 då gjorde ju SKL en undersökning av videofilmer på rampen bland annat. Eftersom det hade framkommit tankar om att rampen skulle ha öppnats på havsbotten. Och att det skulle ha funnits en fastsvetsad ögla någonstans på rampen då. För att man ska kunna dragit upp den då antar jag. Någon sån ögla syns inte nu och inte heller någonting annat som inte ska vara där syns. Så det tycker jag har varit intressant. Och skadorna som sagt syns väldigt tydligt. Och som sagt på den estniska haverikommissionens hemsida har de gjort en mosaik av det här. Där de har ritat in hur förpiken är placerad och hur den matchar skadorna och så vidare. Så att rampen har varit öppen och slagit i fördäcket. Alltså förpiken ser man ytterligare igen då när man tittar på de här bilderna. Jag tänker jag kan ju länka den också här under så kan du titta på den beskrivningen av rampen. Jag hoppas ju nu att haverikommissionen, den estniska och den svenska, kommer att bärga den nu till våren. De sa att de eventuellt skulle göra det. Så jag hoppas verkligen att man gör det så vi kan få upp den och så kan man titta på den ordentligt. Man kan titta på hur räcken har slitits loss. Man kan titta på undersidan och förmodligen få ännu mera svar än man fått tidigare. Den är ju redan undersökt ordentligt. 2007 skrevs en rapport om skadorna på rampen och så vidare. Men det är ändå alltid bra att få upp rampen till ytan tror jag och där kunna kolla på den ordentligt. Jag har även tittat på film nummer 6 där man går igenom, där man filmar bland annat bryggan och så vidare. Så här, fartyget ligger ju, ska vi se, så här på botten så att man kommer ner någonstans, jag vet inte exakt var man kommer ner, men det man ser i alla fall är att man filmar babords bryggvinge, alltså den här. Och sen fortsätter man och tittar längs med hela skrovet så här, ända bak till akten. Och här är ju en skrovskada, det har det spruckit upp här bak i akten. Och det går att se på de här filmerna då. Men jag tyckte att det här var ganska, alltså det var gripande att se de här
filmerna när man åker längs med fartygssidan så här. Man ser flera fönster, en del är krossade, det finns inget glas. Och i vissa sitter det glas. Och man kommer tillbaka hit till de här stora fönstren, restaurangfönstren. Och där är det är några som saknar glas där också. Det är på något sätt, man blir tagen av det därför att man vet ju att dels finns det ju omkomna kvar i fartyget. Men samtidigt när man också ser däck 7 här där livbåtar och livflottar och det fanns. Så vet man att där befann sig ju väldigt många. Alltså när fartyget låg så här så var ju den här sidan som folk befann sig på när de skulle lämna fartyget och rädda sig därifrån. Så det är gripande att se det, tycker jag. Har du inte sett de här filmerna så gör det. Jag länkar som jag sa till alla filmer här från Estniska haverikommissionens hemsida. Där ligger allihopa oklippta vad jag förstår. Det enda man har gjort är att man har blurrat kvarlevor eller personliga ägodelar. Det finns ett sånt avsnitt här någonstans. Men det är den enda blurringen faktiskt jag har sett. Det är möjligt att det finns fler. Men jag tycker att just den, jag tror att det är film nummer 6. Att den har ändå varit ganska gripande när man får ett perspektiv på något sätt. När man ser fönstren, när man kan liksom se det är verkligen ett fartyg som ligger där. Förutom att haverikommissionen släppte alla filmer och den här sammanfattningen av filmerna så var Linus Andersson med i SVT i fredags och uttalade sig om sina fynd som han gjorde när han var med KURM på den expeditionen. Och han har gjort sin fotogrammetri nu av fartyget och han sa nu att han tycker det verkar mindre sannolikt att skadorna nu som har hittats på styrbordssidan skulle komma från en explosion eller en kollision med en ubåt eller något sånt där. Han vill inte dra några slutsatser, alltså 100% slutsatser, men han säger att det finns en korrelation mellan skadorna på styrbordssidan och stenpartier och så vidare som finns på botten. Det kräver ju förstås mera undersökningar, men han säger att det finns en korrelation och det är så långt han vill sträcka sig just nu. Och vi kan ju egentligen bara vänta och se. Han trodde väl att den här 3D-modellen och så vidare, mer information skulle komma innan årsskiftet. Så vi kan ju hoppas på det. Om inte annat så får vi vänta till kanske till jag vet inte, sommaren nästa gång. För det är ju inte förrän i vår någon gång som haverikommissionen ska göra nya dyk. Det var det jag tänkte att jag skulle prata om i den här videon. Har du sett de här filmerna som jag har pratat om? Och har du några tankar kring det Linus Andersson sa? Skriv en kommentar här nere så hörs vi i nästa video igen. Ha det så bra. Hej då!